Förra veckans lir hade en stark dragning mot galoppsporten. Banker Toma var med bra, allt var lugnt, ingen press, inget stökigt. Och då kommer hästen in i sina gamla synder och börjar studsa runt för fullt. Och så var det kört. I dubben 1 såg järnet ut att segra men blev tvåa men kämpa vet. I dubben 2 så galopperade den vanligtvis så bombsäker Marta da Silva och var helt borta. Däremot gick head to head in då Melby sensation var före en galopperande graciös Southwind. Men ska man vara ärlig så var ingen av de där hästarna riktigt bra för dagen. Men stålar i alla fall. Och sen en liten, liten markering där. Jag har ju hållit på att jaga i flera omgångar här. Virago Hebré och sagt att den blir bättre och bättre. Fick lite taskare och kom 4-3. Men den kommer vinna snart. Nu var den med på Valla i onsdags. Den var med utanför själva raden. Men vann sitt lopp klart. Dagens lir inledde jag med en 25-åldsare. Men en 25-åldsare jag tror på. Och det är i, nämligen i lopp nummer 5. Nummer 14 Metallica med underbarnet Johan Untersteiner. Nummer 2 som är favorit, Rea Montana, kliver iväg till spets. Men det är flera bra i det här loppet. Så han får inte vara i fred utan de kommer skruva upp tempot ordentligt. Och det behövs ju eftersom Metallica ligger långt bak. Metallica, det är en hårding som jag gillar. Som alltid är bra lopp och som kan avsluta riktigt bra. Så blir det bara tempo här. Kommer Metallica med Johan Untersteiner göra ett kanon sista varv. Och runda trötta hästar till sig. Head to head. Den känns stenklar för mig. Och den är i lopp 4. Då är mitt tips att nummer 1, Mr. New Dawn med Hans-Ove Sundberg, är före nummer 3 som är en stor favorit. Och det är Baying Man med Björn Goop. Och att trean är favorit beror mycket på att Mr. New Dawn har inte startat på över 2 månader. Så ingen vet hans form. Men jag gillar Mr. New Dawn. Jag har följt han ända sedan från början. Och det var en lirare på banken som hade varit med och köpt en andel i den. Och då började jag intressera mig för den och så visade sig att han var riktigt bra. Och det är alltid Hans-Ove som kör. Och det speciella här det är att Mr. New Dawn, han brukar vara som absolut bäst och på topp direkt efter vila. Det är många som har missat. Och är väldigt snabb ut. Så här blir det så att Hans-Ove blåser till spets och sen är det lopp över. Han är inte bara före nummer 3 Baying Man, han vinner lopp också. I dubben 1 blir det favoriterna. Jag inledde ju som vanligt med lite favoriter. 9 Nina Tilly och 10 Vanessa Duling. Jag toppar med Tommy Anés nya häst nummer 4 Lucky Line France, en 10-oddsare. Och en annan som jag gillar mycket men som har, han är bra också, men som har lite dåligt läge. Nummer 8, Föderock till 15 gånger pengarna och piloten är Björn Goop. I dubben 2 spikar jag nummer 4, Try to Win med Torbjörn Jansson till oddset 15 gånger. Och det är jävligt bra betalt på en så kapabel häst och med en pilot som är en av de absolut bästa. Torbjörn, för hästen är inte supersnabb ut. Torbjörn kommer att direkt söka läge andra, tredje par utvändigt. Så när de andra krigar om spets då letar han position. Och sen kommer han avvakta och vänta så länge han kan. Och till slut när han vrider på så kommer en rejäl avslutning. För den här hästen kan verkligen avsluta. Och den blåser förbi alla. Och vi kan notera en jävligt bra dubbel med mycket stål.